Tjena allihopa, Åsa där tillbaka med en ny video och idag kör vi Wager 100K mot Dunder Fifas. Eftersom jag förlorade mot Trust Fifa, 100K Wager, var jag tvungen att sälja DG, Ramos och Dani Alves, och nu Carvajal, Mathieu och Lloris. Och jag kan inte förlora denna matchen, för förlorar jag ryker Luis Suarez, så då har vi inte MSN längre. Så att MSN hänger på den här videon. Så i alla fall vi kör 100k wager. Kom igen, snälla, ett dåligt lag. Kom igen, kan inte förlora en till. Nu kör vi direkt. Messi. Kan inte förlora en till. Kom igen nu, Carvajal. Messi då. Aj, nästan. Bra Messi, titta på det här, världsklass. Messi. Suarez, skjut Suarez. Ah, herregud att vi inte sätter den. Nicka. Lugnt nu. Ja, det går ju inte lugnt för då blir det så där igen. Herregud. Ja, nu blir det så där igen. Vad är det som händer? Jag förstår inte. Varför blir det alltid så där att mitt lag inte hinner med? Herregud. Så jag nu Messi. Kör nu Lionel. Du är ju snabbare än han. Kör nu Messi. Ah, vad fan, vad dåligt. Nu. Messi. Kör nu Lionel. Ah, vad är det för touch han har? På stolpen, ni vet. Herregud. Paus 1-0. Inte gjort någonting. Kom igen. Nu så. Kör Messi, snälla nu. Nu gör vi mål, Messi. Att han får in den så perfekt. Kom igen nu Neymar. Messi är ju där. Messi. Såja Lionel Messi 1-1. Såja Neymar assist 1-1. Kom igen. Nu vänder vi. Leo Messi. Åh, kör nu Messi. Ja, lite för lång kör i alla fall. Ja, vi gör mål nu. Suarez där borta. Ja, men Neymar. Skojar du med mig? Hur kunde du? Du var ju nästan på mållinjen och sköt. Kör nu Messi. Ah, nu gör vi mål. Messi. Vad var det för skott? Nu ser jag varenda jävla passningslucka. Bra. Ja, men passa då. Alltså vad? Herregud. Nu måste vi rensa, hä? Men vad händer? Varför laggar det sönder? Ja, det blir ju mål. Herregud. Så jag Rakitic. Lägg den på Messi igen. Nu kör vi MSN. Att han har sån... Att alla tar den. Ja, men du kan ju inte fälla Mathieu där. Herregud. Åh, herregud. Jag fattar inte. Bara för en spelare fälls av sin egen spelare är det nästan mål. Det kan ju inte vara så. Nu Rakitic. Kör nu. Lägg den Messi. Kör nu Messi, snälla. Dribbla. Skott. Fan också. Fulltid 1-1. Vi har bestämt en halvlek. Sudden death. Eller ja, en halvlek. Vi fortsätter givetvis som ingen har gjort mål. Men sudden death. Nu Suarez. Han tar den direkt. Dribbla nu för fan. Nu gör vi mål. Suarez. Ja, vet ni vad vi skjuter? Där skjuter vi. Bra Suarez, bra. Såja. Bra Krychowiak. Messi är på andra. Lägg den. Nu så. Kör Messi. Kör Messi. Ah, vilket läge vi kan inte missa nu. Vi har MSN. Ut till Neymar. Neymar. Hur fan kan vi missa? Fortsätt. Krychowiak. Fan, hur kunde vi missa? Kom igen nu Messi. Avgör. Nu Messi. Dribbla. Nu Messi. Fan var det där. Messi, ja nu är det Messi. Nu är det, ja men hur kunde du missa? Jag var för fan 100% på att du hade gjort mål Lionel. Herregud, vi kan ju inte vinna om vi inte gör mål på sånt där. Nu Neymar, skjut. Alltså han tar ju allt. Är det Neuer eller Trapp? Snälla nu. Ja, vad fan var det där? Herregud. Såja. Fan gjorde han så för. Nu så Suarez, snälla.
Vi måste göra mål nu. Nu Suarez, nu går det inte missa. Nu går det inte missa. Står jag. Fan skriker jag för. Vi vinner, Luis Suarez. Sudden death. Ser du vem det här är? Suarez. Mm. Vet du vad det här är för mål? Nej. Sudden death. Vad fan? Vad säger de om det? Ja, det är bra. Vad säger de om att Suarez gjorde en Messi? Ser du? Ja. Vad bra. Så jag vann 100k på FIFA igen, pappa. Jag förlorade mot Trust. Förstår du vad jag säger? Mm. Alltså jag vågar inte säga det innan sudden death, men jag har aldrig vunnit en sudden death. På två försök har jag förlorat båda, mot Jevanders och FIFA Ludde. Och där har vi det, 100k tillbaks. Ska bara gå in och kolla vem vi kan spela mot härnäst.